Uppgift nummer två. För vilket värde på x är uttrycket 2x subtraherat med 12 dividerat med 2x adderat med 6 är definierad. Det betyder när vi har a definierat så har vi a dividerat med b. Om b är lika med 0 då a och b är definierat, säger det. Så vi måste se till att den här som jag ringar in nu ska bli 0. Så har vi 2x är där med 6 är lika med 0. Så tar vi båda led med 6. Så har vi 2x är lika med negativ 6. Dividar vi med 2, dividar vi med 2. Så har vi x är lika med negativ 3. Så när x är lika med negativ 3, då den här uttrycket är definierat.